I lärportalen Advice så kan du spara dina filer och du kan ladda upp filer från hårddisken och spara där på den servern. Du kan också skapa Word-filer. Jag ska visa hur det går till. Här under filer så går du in och tittar i din filhanterare. Och här då upptäcker du att du har en typ av trädstruktur som till exempel mina dokument och mina favoriter. Här kan du också skapa mappar för att ordna upp dina filer. Här kan du också skapa en direkt fil här i Advice. Men kom ihåg då att då sparar du inte på din hårddisk där du sitter och arbetar, utan då sparar du på Advice server. Här har du möjligheter att skapa såväl Word som Excel, kalkylblad till exempel, och Word-dokument, PDF och PowerPoint. I det här videoklippet så tänkte jag visa hur man startar ett enkelt Word-dokument. Här ges du möjlighet att skapa en ny fil och du kan ge ett namn på det här Word-dokumentet. Och jag ger det här namnet Kalas och väljer Spara. Här inne i Advice har du då skapat ett dokument som heter Kalas, men du har ju inte skrivit någonting i det än. För att kunna editera och skriva in information i det dokumentet så dubbelklickar du på det enklast. En av de här fördelarna med att just skapa ett Word-dokument, det är att när du sparar det här dokumentet så sparar du det direkt på Advice server. Och du ser det här uppe under filnamnet att det har en liten annorlunda beteckning än om du hade skrivit det på, lokalt på din hårddisk. Vi provar att skriva lite. Och här räcker det med att jag väljer spara. Och sen så släcker jag mitt dokument. De senaste ändringarna du gjorde kommer nu finnas sparade i dokumentet Kalas. Vill du inte skapa en fil direkt här utan har varit inne i Word till exempel och arbetat och sparat det lokalt på din hårddisk eller ett USB-minne och vill ladda upp det här inne och också ha det som en slags backup, så väljer du knappen Ladda upp. Här är det också viktigt att du tillåter om det är så att du ser att Java körs, för det är nämligen det lilla program i bakgrunden som du behöver för att kunna ladda upp filer. Advice-datorn här har naturligtvis ingen aning om var dina filer ligger någonstans, så därför väljer du bläddra. Och leta rätt på din fil. Den kan ligga på ett USB-minne eller den kan ligga på hårddisken. Låt säga att det är den där filen som jag skulle vilja skicka upp, kalendarium. Då väljer jag den och klickar på OK. Här så väljer jag sedan ladda upp den filen. Och Advice börjar arbeta och där når det 100% och är klart. Vi väljer stäng. Och dokumentet kalendarium hösttermin 2012 finns där på plats under mina dokument. Är det så att du har filer som ligger inne i Advice under mina dokument som du vill spara ner lokalt till hårddisken, så finns det lite olika sätt att göra det på. Här väljer du ett dokument. Det är dokument som är aktuellt och sen väljer du till exempel här ladda ner. Lägg märke då till vad som står här under spara till. Det är viktigt att du bläddrar dig fram och talar om var exakt du vill att den här filen ska ligga. I nuläget så är jag helt nöjd med den här platsen och väljer ladda ner.
Filen är nedladdad och där är bekräftelsen och vi väljer stäng. Att ta bort filer ifrån Advice går också bra om det är så att man känner för det. Låt säga att jag vill ta bort den här testet. Så markerar den och väljer här ta bort. Lägg märke till också de möjligheterna som du har till att klippa ut och kopiera och klistra in dokument. Det här är ju speciellt användbart när du själv har skapat mappar här inne. När du vill flytta runt så att säga bland dina filer och ha en bättre ordning och koll.